Hallo, willkommen. I dag ska jag visa er hur jag kardar ull med en elektrisk kardmaskin som jag har här. Så ser kardmaskinen ut. Det är, här ser ni en luett. Och där går vi runt. Här ser du. Det är precis som en kardmaskin som man väver med hand. Man har en mindre och en större trumma. Här är det en schutzgrej. Under kardningen där ramlar många smulor ut. Så det, och därför är det så bra att jag har det här på verandan. Så alla smulor de ramlar ner. Har man det inomhus, så rekommenderas att ha dammsugaren bredvid. Ja, och där börjar vi. Man får inte ha så stora bitar, utan man måste plocka isär det i små bitar. Anders stannar maskinen. Motoren von kardmaskinen är inte jättestark eller jättestor. Så ja, det räcker med lite tjockare bitar och så är det stopp. Men det är faktiskt bra, det är en säkerhetsgrej. För det stoppar också om man får i sin hand. Ja, jag har inte testat det, men ni kan tänka er, om det är en riktigt stark motor, så drar det in hela handen. Kardmaskinen är farlig för barn. Så om ni har barn, måste ni vara försiktig. Men anders är det jätte smidig. Der Kader, so kann man faktisch fortfahrende Blocker üt, es war Fuder, Smühle, Leströ. Oh. Und ich sehe nie. Nu är det lite ulltussar, så de stora trummor tar inte mer. Det är faktiskt, ja, nu är det dags att sluta. Jag väger inte ullen som jag kardar, utan jag går in efter känslor. Grejen som jag har, det köps ihop med kardmaskinen. Har man inget så kan man ta någon stor sticker. Så är det nu kardat. Så ser det ut. Och
Yukata, der im Gung Til. Ob der wichtig hat man Riva Iserde, ob Karda auch so small bitter wie mit anderer Umgang. Und man stoppt i de Hela, so blir de Barra non Typ Nolltofning. So das Kaio blir fluffig und lös. Oder er der andere Umgang. Och so seht ihr ut. Ja, wie seht, der go jette snapp do enkelt. Och jo klippe inget bort von Video, so der faktisk den tiden som jo behöver für at kada en sån, ja, man kallar man det bett på nysvenska. Det er omkring 60-70 Gramm. Der beruht lite på vilken slags ull man har. Från baggarna till exempel, de har lite grövre ull, da er det 80-90. Men det er jättefin. Det der lammull. So. Ja, när rekommenderar man en sån kardmaskin? Det er faktisk för folk som har större mängder ull att karda. Och det måste vara samma ull, samma typ. Om man hela tiden byter färg eller man har olika förrasser eller alpaka eller vad som helst, något annat. Ni ser att det finns alltid en del ull här på den här lilla trumman. Det är faktiskt det som kardmaskinen äter upp det. Så om ni har små mängder, hätte ingen mening mit den Kartmaschinen. So, ni måste räkna att det som kartmaschinen äter, det är ja, minst 100 Gramm, 150 Gramm som försvinner. Och ja, men annars är det snabbt, enkelt, smidig och jag älskar min kartmaschin. Ja, da är det slut för idag och vi ses en annan gång. Hej då!